Tjena gänget och varmt välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag har kläder på mig i alla år. Nu är klockan typ 9:30 och klockan 10 ska jag vara på Mellqvist för att göra lite mackor. Det är för en kul grej så att vi får hänga på så får vi se hur mycket jag kan visa. Alltså kolla på den här. Shit vad snygg den blev. Kanske det är med ruckorna. Okej. Alltså jag tror ju att jag har tagit fram den godaste mackan i mannaminne. På den nivån. Jag är så taggad inför det här. Och ni som känner mig eller bara har följt mig vet hur mycket jag dör för mina mackor. Det är seriösa grejer liksom. Nej men det är skitbra och jag är så jävla taggad på att ni ska få smaka den här mackan. Jag kommer ju berätta mer om allt sen. Men det här kommer bli riktigt jävla bra. Kristoffer som hjälper mig med liksom typ mängden jag ska ha på alla ingredienser och sådär. Han är så duktig. Ni känner säkert till honom. Så duktig matkreatör. Också skittrevlig. Underbar. Och sen Andreas då som jag har lärt känna via att jag hänger på Mellqvist ofta. Ja, det är så jävla kul i alla fall. Och nu ska jag fortsätta äta. Jag ska på en lunch med Jennifer. Och mina syskonbarn. Och jag har satt på min jacka också för det var inte riktigt så varmt som jag trodde. Ja, de är i stan. Jag tror att det var för att William hade de möte här eller någonting. Så att Jennifer är själv med barnen och frågade helt enkelt om jag ville luncha med dem. Och såklart. Alltid med dem. I take. Vi har finbesök. Ja, vi hamnade på Brillo. Ska käka en liten lunch här. De hade barnmeny här också så att det passar perfekt. Hallå, Liran. Kolla, här har vi en dagens fångst. Så det är lite firre och lite potatis. Oj, Aston har lite tomatsås. Jäkla gott. Oh. Samma smaklöka som sin mor. Ja, det tycker jag ni ska göra. Oj! Vi har hamnat på Utes. Utkompaniet. Gang. Fast hon har fått passionsfruktsjuice. Luktar grogg, om jag får säga det själv. Nej men snälla, det där var så jäkla mysigt att få träffa Jennifer och barnen lite. Gud vad jag önskar att de bodde närmare ibland. Eller ibland. Bara ibland. Nej, men jämt såklart. Men sjukt mysigt att vi fick till det i alla fall. Och sen så kom William och mötte oss när han var klar med sitt möte. Och sen åkte de och checkade in på sitt hotell som de ska bo på över natten. Och jag åkte hem. Har suttit och jobbat i några timmar. Och nu börjar arbetsdagen lida mot sitt slut. Och jag har faktiskt börjat använda min balkong mer. Så att jag ska bara sitta här nu och njuta lite. Jag har faktiskt varit dålig på att använda min balkong tidigare år. Men nu ska det bli ändring på det. Det är faktiskt helt otroligt. Jag har ju kvällssol också. Och det här var så härligt. Men på tal om sol och värme så vet vi ju alla hur viktigt det är att dricka vatten så här års. Och jag vill inte ha någon trött flaska med vatten när jag ska iväg på picknick i sommar eller när jag ska till stranden. Utan jag vill ju ha någonting som smakar gott. Och som gör att jag vill dricka mer eftersom det är så viktigt att få i sig vätska. Och som ger mig de här sommarkänslorna. Och just därför har jag vänt mig till AirUp, som den här delen av videon är betald reklam för. Nu slipper jag välja mellan smak och hälsa. Jag får min smak, men utan några som helst tillsatser, socker eller sötningsmedel. För det jag dricker är ju bara vanligt vatten från kranen. Och sen så är det hjärnan som tolkar doften som smak via de här små doftpoddarna. Alltså jag ska visa några av mina favoritsmaker. Den jag har på just nu är fläder. Jag kan visa bara, alltså det är det lättaste någonsin. Poddarna kommer liksom så här. Och så ser ni ju på formen på flaskan och formen på podden hur den ska sättas på. Så då bara glider den på så här. Men det är viktigt att den här podden är uppdragen för att smaken ska aktiveras. Så om den är helt nere så här. Vanligt vatten, skittråkigt. Men sen drar man upp. Ni kommer höra att det bubblar lite. Smak. Alltså förlåt, men vanligt vatten har blivit så tråkigt nu. Sen, den här är lite kul. Den här tycker jag smakar
alltså pärondryck. Och det känns som att jag alltid drack det typ i skolan. Jag får liksom lite nostalgiska känslor av det. Alltså ni vet så här, lätt pärondryck eller vad det hette. Svingod. Och en till favorit. Svingod, alltså man känner när man bara luktar. När man öppnar en sån här påse. Mm, alltså den här luktar godis. Och det här är en av anledningarna till att jag tycker att Airwrap är så kul. För att utbudet av smaker är enormt. Så man kan liksom välja smak beroende på vad man känner för just den stunden eller just den dagen. Och sen tycker jag också att flaskan är väldigt, väldigt snygg. Och den är lyxig och rejäl liksom. Och sen när du ska fylla på ditt kranvatten så behöver du absolut inte hålla på och mecka av munstycket eller så. Utan du tar bara av den här och fyller på. Också att jag har matchat det orange med min filt ser jag nu. Kommer ju också med kork såklart. Så den är perfekt att ha med sig i väskan och så. Det här har faktiskt hjälpt mig, jag ska testa den här igen, raspberry lemon. Men det här har faktiskt hjälpt mig att dricka mer vatten till mina måltider också. Jag kan ju lätt köra på cola och grejer, men nu kräver jag liksom vatten. Mm. Så fräsch. Men nu hörni, om ni vill släcka törsten med stil och smak som är i sommar, så tycker jag verkligen att ni ska ge Airwrap en chans. Med min kod LIN så får ni 10% rabatt på ert köp hos Airwrap. Och den rabattkoden är giltig till den 26 juni. Så tusen tack Airwrap. God morgon hörni och glad fredag. Klockan är 7:15. Och jag har precis gjort mig lite frukost. Den här gamla goingen känner ni ju till. Kommer aldrig tröttna på det här tror jag. Mm. Jag ska käka det här nu i alla fall. Och sen så ska jag gå på en liten snabb promis med min vän Hedvig. Det känns ibland som att det är det enda sättet man hinner med liksom. Att träffa vissa vänner på. För att alla har ju liksom sina egna liv i den här åldern. Det kan verkligen vara svårt att få till att träffa alla man vill träffa ibland. Men då är promenaden en jävligt bra grej. Bara ta 45 minuter, en timme av sin morgon någon dag och umgås lite. Jag gillar det. Och sen så ska jag till frisören och sen så ska jag faktiskt ha ett litet möte med en potentiell kollega. Very exciting. Så vi ska se, så känna av lite bara. Och sen har jag typ inte gjort mer planer för idag för att jag vill hålla min kalender öppen för att Agnes kommer hem idag. Min vän Agnes, ni känner henne, kommer alltså hem efter att ha varit typ 3 månader i Florida för att hennes pojke Niklas har fått jobb där. Han kommer hem idag. Får alltid så mycket frågor om mina promenadfits, speciellt då den här jackan, vilket jag förstår. För att den är otrolig. Och den kommer alltså från Lululemon. Och man blir very, very snatched av den. Så so that's nice. Kan man ha den öppen också. Och sen där linnet får jag också en del frågor om. Och det här är också ett av mina absoluta favoritplagg. Det är liksom en inbyggd sport-BH typ. Och det här kommer från ett märke som heter Rivel. Rivel. Är det okej att jag filmar förresten? Ja, är det många som kommer hit som filmar och har sig? Ja, men några stycken, absolut. Det var inte så jävla, eller? Nej. Det var från Bänk 55 som man klippte liksom. Ja, jag fattar. Så det var inte så mycket influencers. Nej. Gud, alltså det är svårt att sitta här och läsa om. Det är så svårt det här med alla olika anställningsformer. Det är också, alltså, ja, det är också en sån grej som man bara, det var ingen som lärde mig det här i skolan. Men det är det. Jag skulle liksom komma till henne nu och bara, ja, vi kör på det här. Och hon, alltså, jag vet inte. Ja. Det är ju lite läskigt också, det är inte bara självklart. Nej, men gud, det förstår jag. Eftersom jag har gjort allting. Ja, och såhär, lämna bort grejer och sådär. Men jag tror att jag behöver det för att ta mig framåt och för att det ska vara fortsatt kul. Alltså så här, det är klart man, alltså det blir ensamt mycket liksom. Att sitta och jobba själv dag in och dag ut. Är det mycket hemma? Ja.
med mitt klädmärke så sitter jag ju på ett kontor i Gamla stan. Och sen så försöker jag ta mig ut och typ så här, om jag ska sitta och klippa en hel dag så kanske jag sätter mig på ett café eller så, att jag får lite miljövitt. Ja men exakt. Jag sitter ju samtidigt som där och kollar på lite kontor också. Men det är också svårt när man är själv. Alltså du vet så här, jag går på visningar och det är någon gubbe där som bara vad ska du med ett kontor till liksom? Du är själv. Och det finns typ inte så många små kontor i Stockholm. Nej, det gör jag inte. Bara, ja, alltså jag kan ju inte sitta själv på 100 kvadrat liksom och bara, alltså så här, det kommer ju ja, men det finns ju så här kontorshotell man kan hyra in sig på. Så det är liksom jättemånga som sitter och så får man typ ett rum. Men det blir typ också lite svårt eftersom jag jobbar som jag gör och du vet så här, filmar mig själv mycket, jag ska prata med kameror och så ska jag gå runt typ, alltså kontorsnissar runt omkring och typ kolla in. Alltså det blir också så här, ja det är mycket. Det är svårt, det är lätt, ja, men jag jobbar på det. Så får vi se vart vi hamnar, det blir säkert skitbra. Är det här att du är faktiskt? Du är så här bra. Det är helt sjukt. Tack. Herregud, alltså det är så fint verkligen. Tack. Har du inte färgat någonting? Nej, aldrig. Ja men alltså med all rätt, herregud, jag hade inte heller färgat med alltså, så här året. Nej, sen är det klart att jag också har varit såhär, men gud ska jag ha samma hår för hela livet. Alltså man tröttnar ju till slut på sitt eget utseende liksom. Ja, man gör ju. Men jag, alltså det är ju, ja. Du ska ju vara blond. Ja, och sen det är väl som du säger att såhär, om jag börjar färga det kanske det är svårt att få tillbaka det liksom till den färgen. Fast vet du vad du skulle gjort vad du skulle färga? Nej, alltså eftersom jag aldrig har färgat mitt hår så vet jag inte vad som är vad. Alltså du vet såhär, bye Lars, bye Lars. Och du så här, ljusare, man bara dick dye, alltså du vet. Ja, jag vet inte riktigt vad det heter. Jag har någon koll på det. Ja. Jag har dick dye, alltså. Vad är de här topparna? Ja, det är det jag menar. Så bra kolla. Ja. Tänk mina ögonen då, de hade ju poppat om jag hade varit mörkt. Absolut, men jag tyckte du ser en fin och blått. Du känns bara som en blond. Ja, jag är nog en blondina for life. Alltså ja, jag tror fan det. Känns det bra? Ja, oh, helt otroligt. Vad duktig du är. Tack snälla. Wow. Tacksamt hår. Tusen tack. Fredagsfin. Och om man vill boka dig då, vad gör man då? Är det boka direkt eller? Boka direkt eller skriva till mig på DM. Emilia, vad heter du på Instagram då? Royal Stockholm Emilia. Royal, jag skriver det någonstans. Svinduktig. Riktigt kom. Från Gävle också, herregud. Alltså, okej. Nu har jag fixat håret. Och haft mitt möte. Det var en finaste tjej. Det gick superbra. Så det känns askul. Och nu ska jag hem och slänga mig lite lunch. Håller på att sjunga ihjäl. Jag har en så fin kjol på mig också från Twist and Tango. Så lång och fin. Hörrni, jag behöver en hjälp. Jag har beställt en klänning som ser ut så här. Vad tycker ni? Det är så kul för att det är så mycket studenter som åker runt här utanför. Jag fick verkligen studentskolavslutning vibe med den här klänningen. Men den är ju väldigt söt, alltså väldigt flickig. Men jag gillar ju den stilen också, speciellt på sommaren. Då tycker jag om att vara lite söt. Men jag vet inte, är den för vippig typ eller? Eller är den otrolig? Jag kan inte riktigt bestämma mig. Ni får kommentera, ska jag behålla den? Men nu ska jag avsluta här, klockan är 4:15. Och sen ska jag ner och ta en spontan liten AV-bärs med en killkompis. Innan Agnes... Jag tror faktiskt att hon ligger och sover. Vilket jag förstår. Alltså jag blev också helt fakt av den där jetlagen. Så jag väntar lite in vad hon vill göra. Idag och ikväll och sådär. Så att, men så länge går vi och... Jag ska inte dricka bärs, jag vet inte varför jag sa det. Det låter typ trevligare. Jag dricker inte öl. Vi går och tar en liten AV. Det är möjligt. Hör ni låten? Otroligt. Precis, det ska jag gärna. Känna på Dallas någonting eller var det så pass snabbt att du så här... Men du vet jag pratade med Hedvig. Hej på er.
Nu är klockan typ 12 och jag ska hit the town. Jag ska ta en promenad in till stan och så ska jag möta min kompis Cornelia och så ska vi gå runt och strosa och kika i lite butiker. Jag har lite outfit ångest, ilandsproblem absolut, men here it comes. Jag och Cornelia ska åka till Göteborg på onsdag nästa vecka. Och då ska vi en av dagarna gå ut och käka på en superfin restaurang. Och en annan dag gå på bolagets spelning på Liseberg. Så det är två outfits. Och sen så åker vi på fredag från Göteborg till Båstad. För att gå på Summer On-festivalen. Så då är det ytterligare två outfits fredag och lördag. Så att den här helgen kommer gå åt lite outfitplanering. Och förhoppningsvis lite shopping. Men vi får se. Jag tycker det är så jäkla svårt att shoppa i fysisk butik. Jag kan typ inte göra det längre. Och jag hatar det. Så det är bra. I Stockholm i alla fall. Jag vet inte, jag tycker det kan vara kul att gå och strosa i andra städer och andra länder. Men inte här, jag vet inte. Men vi ska göra ett försök i alla fall. Annars så kommer vi bara umgås och kanske käka en lunch eller så. Men så that's what's up. Blev inte så mycket filmat igår, men det kanske ni förstår. Vi hade inte träffat Agnes på så länge, så att vi käkade lite pizza hemma hos Klara. Och drack lite vin och bara catchade upp. Så det var supermysigt och det känns toppen att ha henne på hemmaplan. Ja, men vi traskar in till stan då, hörni. Så vi ser vart den här dagen tar oss. Jag har kollat på deras cowboy boots. Okej, vi har slagit oss ner på kanapé nu. Inte fått någon shopping gjort. Eller jo, jag hittade ett par röda cowboy boots på Ganni. Men de fanns inte i min storlek, så jag köpte dem online istället. Från My Teresa. Så att jag hoppas att de hinner komma hem innan onsdag. När vi ska åka iväg. För jag tänker att jag kan ha dem på festival, möjligtvis. Kolla in det här. Ja, vi är så hungriga nu så jag darrar liksom. Kolla. Fan vad nice. Okej, jag har varit hemma och svirat om supersnabbt. Och nu är jag på väg till Strandbryggan och ska möta upp Emily och Balta. Det är tydligen knökat med folk där så vi får se vad det här blir. Men trevligt att sitta i solen.